Hål nummer 17 på Hultebaleby Golfklubb är en liten kort par 3 hål på 125 meter. Och den har faktiskt handicapindex 18, så det ska egentligen vara den lättaste hål på banan. Ingen stora svårigheter med hålet. Bunker till vänster, bunker till höger. Men det gäller såklart som vanligt på ett kort hål att ha rätt klubb i handen. Och förhoppningsvis har du en birdie putt efter ditt utslag. Och birdie-partör har jag i alla fall. Hål nummer 17 på Hulta Bollebygd Golfklubb.